ska jag prova en annan jag har nummerkombination. Så om vi skriver 0... Eller blir så här. Men... 076. Nu ska vi se. Kom, går det fram någon signal nu? Kom igen. Det nummer jag ska nå är inte i bruk. Jaha, så det var inte i bruk. Eller vänta. Om vi provar att... Vi tar bort en nolla. Så ser vi om det går. Den person du söker är inte nåbar just nu. Försök igen senare. Okej. Vad bra, då vet jag det. Men nu vet jag inte vem det där numret tillhör. Så nu... Ja, det får jag söka upp. Men om vi provar 073. Hoppas att jag kommer fram till någon nu. Kom igen. Va? Vadå, han inte går? Lägger till nolla. Så kör vi igen. Kom igen. Hallå? Jag gissar inte gå snart och går fram. Så att jag kommer fram. Hallå? Har jag kommit till Patsa Blatnig? Eva? Hej. Ja, har jag kommit till Patsa Blatnig? Nej, det har jag inte kommit. Vem har jag kommit till? Olle Redegard. Jaha, då är det bra. Då har jag ringt fel. Ja. Ja, hej då. Hej. Olle Redegard, alltså han lät rätt ung, men ja... Nu vet jag det att ingen av de där ja, kombinationerna går till Patsa Blatnig. Står det lika bra att vi tar det så här. Och så här. Så då. Det var allt för denna video, så vi ses i nästa video. Hej då. Holy. Yay. Yay. Patsa Blatnig. Hej då.